Men vi ska ju signera Kristianstads första nationella klimatkontrakt och det gör vi som en del i det nationella strategiska innovationsprogrammet Viable Cities. Där är Kristianstad med tillsammans med 22 andra kommuner och vi har alla den gemensamma ambitionen om att vara klimatneutrala till 2030. Och det är ett ganska stort åtagande naturligtvis och tiden är knapp. Så vi har några år på oss här nu att verkligen pressa ner utsläppen av växthusgaser i vår kommun. Och då handlar det här om allt som vi på kommunen gör såklart, men också allt vad alla medborgare gör, vad ni i näringslivet gör i det buren sektor och sådär. Så att vi, det här är någonting som vi tillsammans måste arbeta med under kommande år. Varför tycker du att det är viktigt, Camilla, att vi ska skriva det här klimatkontraktet? Det är viktigt för att det är allas vår framtid det handlar om. Att vara en hållbar kommun och en hållbar plats, det ger bättre förutsättningar för den uppväxande generationen. Det känns också väldigt roligt att få vara en del av en kommun som ligger i framkant när det gäller hållbarhetsarbetet. Mm.